In the mid-80s, truckloads of toxic sludge were sent from Sweden to a small town in northern Chile. They put it in a big pile, and then kids started playing on it. Cancer rates exploded, families died, and an entire community was forever fucked. The whole thing would have been swept under the rug if it wasn't for these filmmakers who brought the story into the international spotlight. Stick around after, and we'll talk to the filmmakers. Directed by Lars Edman and William Johansson Kallien, here's Arica. Vår resa tar oss tillbaka till 1980-talet. Då har vi Rönnskärsverken utanför Skellefteå. Det är där den här historien börjar. Boliden tillhör topp 10, världens största gruvföretag. Men Boliden hade också olika problem. Man hade det som vi ska prata om här. Det kallas för våtverksslam. Va a salir lo importante. Con cuidado. ¿Y lo que nosotros sacamos ahí podría ser? No sé. Vamos a ver. Pero lo que sí sabemos es que aquí había trióxido de oro en el arsénico. Arsénico. Este es el cementerio. Acá lo tengo. Yo creo que ella tomó todo lo este del plomo, del arsénico de ahí. Y yo siempre he dicho, ¿por qué no apareció el examen de ella? ¿Por qué? Incluso no alcancé ni sacarle foto cuando en que ellos pierden su cabello cuando por las quimioterapias. Sí. Estaba peladita, parecía peloncito. Yo le decía, ¿te saco una foto? No, mamá. No, nunca quiso que le sacara foto así. Y me dijo, vámonos. Yo le dije, después, me voy yo, hija, después. Me dijo, ¿verdad? Sí, le dije yo, después yo me voy a dormir contigo. Y me pone la cabeza acá. Y llega y me da el último suspiro. Cuando la guagua empieza a decir por primera vez, mamá. Y ella me dijo, mamá. Y ahí se me fue.
Yo siempre me acuerdo de eso, siempre. Nu är det 15 år sedan jag för första gången följde spåren från min hembygd i Sverige till mitt födelseland, Chile och ökenstaden Arica. Två platser som lika länge som jag har levt har varit sammanlänkade av gruvföretaget Boliden. Många här är sjuka, tusentals människor, och de säger att det är på grund av avfallet. Det som blev kvar efter att vi där hemma utvunnit guldet, det värdefulla ur malmen. Vi gjorde en film, Blybarnen, för att visa vad som hänt. Hola, soy Jocelyn Tudesca y estoy acá al lado de Lorsch. Mira, primera pregunta. ¿Qué sentí, qué es lo que sentí que Suecia, que es tu país, qué es lo que sientes porque llevo esto? ¿De los tóxicos? ¿Mm? Siento que hay responsabilidad en mi país, o sea que deben hacer algo por ustedes, a ayudar. I mitten av 80-talet, då Chile var en militärdiktatur, skickade Boliden nästan 20 000 ton giftigt våtverksslam till Arica. Det innehöll höga halter av arsenik, kvicksilver och bly. Boliden betalade det chilenska bolaget Promel 10 miljoner kronor för att ta hand om det giftiga avfallet. Men bara en bråkdel av våtverksslammet upparbetades i Promels ugnar. Resten blev liggande, bortglömt i en hög i utkanten av Arica. Med åren skulle bostäder växa fram alldeles intill. Husen var en del av ett statligt bostadsprojekt för familjer med låga inkomster. Och avfallshögen blev en lekplats. Här hemma är det Boliden som hela samhället byggts kring. Det har gett en trygghet till alla oss som bor här. Men vad säger Boliden om att vårt gruvavfall har hamnat på andra sidan jorden? Ni är inte ute efter någon objektiv bild av den här frågan eller Boliden som företag överhuvudtaget. Fast jag måste ju säga att vi speglar ju Boliden även som ett viktigt företag här uppe och liksom att det har betytt massor för själva den här bygden och så. Ja, men det, kopplingen mellan Boliden och människorna som bor här nu och människorna i Arica. Jag menar, jag tycker inte det är särskilt schysst mot människorna i Boliden heller och så att säga bli utsatta för den jämförelsen. Under arbetet med filmen kom jag till slut i kontakt med en av Bolidens gamla chefer,
Rolf Svedberg var en av de ansvariga när avfallet skickades till Arica. Och han ville resa tillbaka för att med egna ögon se konsekvenserna av sitt beslut. Ahí donde dice K15. Ahí. Mis hijos jugaron ahí. Så att mina barn lekte ju där nere. Mm. ¿Te acuerdas del joven que murió de la cabeza? Sí. También por tóxico. Y no quisieron decirle que estaba intoxicado. Se quedaron callados los médicos de Santiago porque no les convenía, porque decía que esto era una alarma para la gente. Me dije, Fugía. Sí. Además de todo, es un niño de 10 años. Más 3 meses tiene que tomar. Y dicen que tiene resistencia insulínica. Yo no entiendo qué pasa acá. Hay mucho remedio, mucho examen. No entiendo. Él es Rolf. Ahí sí. Él no habla español. ¿Ve? Ella fue operada. Tenía pezones acá. Det växte ett bröstvårt på henne. Ve. Fue operada porque le estaba creciendo. Si ella llegara a ser mamá, iba a salirle leche por todas esas tetitas. Entonces, por eso se le tuvo que sacar inmediatamente a ella. Så måste man ta bort dem på en gång. Porque le estaban creciendo. Är det ditt fel? Nej, jag tycker inte det, men... Lika fullt är det ju väldigt... Så blir jag ju väldigt ledsen över det här. Hade jag fattat ett annat beslut så hade jag ju aldrig kommit hit något material. Så bygga en... När han vino para acá, en Arica del año 2008... Estuvo en mi casa, conversamos, me explicó cómo había sido todo el negocio. Y después se vio muy afectado, me acuerdo, cuando fue a las poblaciones, conversó con los jóvenes. Y ahí hablaba de Boliden tenía que reparar el daño a las personas. Y para mí era un tema que tenía que ver con una causa justa, con un tema de justicia, un tema de derechos humanos. Rodrigo och jag har känt varandra i 15 år. Han är antropolog och när vi möttes första gången hade han börjat arbeta med de som blivit sjuka av avfallet från Sverige. Idag är han nog den i Arica som vet mest om giftskandalen. Y es bueno que hayan visto este documental de Lars y William, dos jóvenes suecos que es documentalista. Ahora, este tema de la contaminación acnélica, ¿cierto? Básicamente uno siempre identificó que habían cuatro responsables, la empresa Promel, el Estado chileno, el Estado sueco y la empresa Boliden. El Estado chileno fue llevado a tribunales. I Chile har både den chilenska staten och Promel, företaget som tog emot avfallet, blivit dömda att betala skadestånd till en liten del av de drabbade. Men Boliden har aldrig ställt sig svars i en domstol. Företaget har aldrig velat uttala sig mer än vad som är absolut nödvändigt när det kommer till Arica-fallet.
De tänker nog att frågan är bortglömd. Hej, Johan Öberg. Jag söker Eva Rydén. Hej, Johan Öberg. Jag är Karat advokatbyrå i Stockholm. Hej. Jag har förstått att du är ansvarig jurist i Bolidenkoncernen. Ja. Jag ringer angående de här transporterna av gruvavfall i mitten på 80-talet. Till Chile. Jag antar att du känner till det. Det är så att jag tillsammans med ett antal kollegor här i Sverige, i Chile och i USA har tittat på det här en tid. Och vi har jobbat fram ett utkast till sändningsansökan på Boliden. Cancer, missbildningar, värk i leder och skelett. Det avfall som Boliden skeppade iväg till Chile i mitten av 80-talet fortsätter att orsaka 800 människor i en fattig kåkstad i en öken i norra Chile som ställer krav på ett svenskt multinationellt bolag här i Sverige. Nu känns det ju otroligt fint att det är någon som har tagit över stafettpinnen här och gör det på ett sätt som vi som filmare inte kan göra. I 4 års tid har förberedelser gjorts inför den omfattande rättsprocessen som delvis kommer till efter en uppmärksammad dokumentärfilm. Ja, så som vi har i reportaget här så vet vi att barn har lekt i ett giftigt avfall med arsenik, bly och kvicksilver som kommer härifrån, från Sverige och från Boliden. Det här hade ju aldrig hänt om avfallet hade stannat kvar i Sverige. We were struck by how symbolic, how representative it was of cases of this type. There are many, many situations like this around the world where typically multinational corporations based in developed countries do things overseas that they would never dream about doing in their own country. Louis Gordon leder en organisation i USA som ideella bidragsgivare stöttar rättsprocesser i miljömål runt hela världen. Nu är han och de svenska advokaterna i Arica. We need sooner or later to establish for each one of you the proof, the link between the substance and your illnesses. This is very crucial for the coming trial in Sweden. If we cannot establish the link, we have no case. Yes. We'll have time until 3. Oh, yes. And I would appreciate if you could be with us then, to help us with information, because you're ahead of us. En ögonöppnare och drivkraft var ju förstås den film som ni har gjort. Och till att försöka driva det här så långt vi kan. Det var ju lite grann den här typen av värde man hade framför sig när man startade juristlinjen och företrädde de små mot de stora. This is the F-site to your left here. What is this? This in here. It's the F-site. It's flattened out. Det här är platsen, CTOF,
där Bolidens avfall låg fram till 1998. Då tvingade chilenska myndigheter Promell att flytta avfallet en knapp kilometer bort. Våtverksslammet hade då hunnit ligga i 14 år alldeles intill husen. Och människorna här säger att gifterna redan hade spridits i området. Jag tänker på det här att det fortfarande pågår. Tidigare så har vi liksom fokuserat på 98 när man flyttade allt. 85 när grejerna kom hit. Så. Men det är fortfarande, de är kvar. Det är verkligen helt sanslöst. När man ser er film så förstår man inte hur nära det här verkligen låg. Och ingen fattade. Va? Ingen visste vad det var för något. Och så blåser det då från det här hållet. Rätt in bara. Porque en realidad no sabían de qué era. Y como esto no estaba cerrado así, esto después lo altaron, entonces igual nosotros estábamos más chicos, veníamos como a mirar acá y uno podía entrar. When the children would play here, what were some of the things they would do specifically? Y como había montículo, ellos jugaban así con tierra, porque algunos eran como también tenían como con barro, hacían casitas, cosas así. Ett av de barn som växt upp i området är Jocelyn. Jag träffade henne första gången när hon var 10 år. När jag bodde hos hennes familj under de månader jag var i Arica. Sen dess har jag sett henne växa upp under åren jag har besökt Arica. Och nu ska hon själv få barn. Var bor Jocelyn? Hon bor där nere i Lindsgatan. Okej, okay. This is it. Por ejemplo, yo que estoy embarazada, yo le doy sangre a mi guagua. Are you suffering from ploma, from lead or and arsenic? De arsénico. Arsénico. But now you're going to have a new member of the family. Ojalá que venga sanito, lo único que pido. Y el 2010, sé que en total han sido muestreados cerca de 8.000 personas. Wow. Los resultados de los 8.000 y tanto habían llegado desde el ISP de Santiago 6.600, creo. Okay. De esos resultados, el arsénico mostraron que un 12,9% de los 6.000 y tanto. Which is approximately 800 persons. Sí, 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 800 y algo. Los pobladores que están involucrados en la demanda es un grupo menor. Los 800 personas del total de 15.000 o 18.000 personas. Entonces, para ser parte, digamos, de esta nueva, este nuevo grupo, se puede incorporar más gente, aunque esté presentada la demanda en Suecia. Entonces, si usted tuviera 30 arsénicos o más, la podríamos incorporar. Un juicio que se puede ganar, se puede perder. Todo juicio. Okay. Pero hay que considerar que las toneladas de desechos tóxicos que habían acá, había 14 metales pesados, hasta donde yo sé. Y ya se presentó la demanda. Estamos peleando con una empresa que es gigante. Gigante allá en Suecia o en Europa. Tener la posibilidad de demandar a Boliden allá en Suecia, en una corte sueca, eso ya es un éxito. Sin saber todavía esto en qué va a terminar. För att bygga ett starkt fall tar advokaterna hjälp av en expert på internationell miljörätt. Det allra bästa hade varit om ett svenskt bolag får betala skadestånd för de
ska man orsaka till ett annat land. Det har ju förts en del rättsprocesser av det här slaget i Storbritannien beträffande gruvor i Sydafrika. I USA har man drivit processer beträffande amerikanska företags agerande i exempel i Myanmar och på andra ställen. Varje sånt här fall som dyker upp är en sorts inspiration för andra att se hur kan man agera. Hela ansökan. Här har du det där. Det var ju en preskription som kom. Ja, just det. Det kom ju väldigt konstigt där liksom. Nu har vi flyttat ner det. Mm. Advokaterna menar att Boliden har varit vårdslösa och att det har lett till att människor i Arica skadats av deras gifter. Nu kräver de att Boliden ska betala ett skadestånd på nästan 100 miljoner kronor till de drabbade. Där kan man, tror jag, i pläderingen sen göra en verklig. Ja, Lars, du har varit med här och skapat den största rättegången i Skellefteå tingsrätts historia. Ja. Så är det. Välkommen hem då, Göran. Ja, tack. Ja. Detsamma. Här ska vi bo i 8 veckor. Mm. Var försiktiga, era jäkla miljöskurkar. Vi kommer efter. Robin Aldenstam. Jag är advokat på Mannen med Svartling. Ombud för Boliden i det här målet. Vi vet ju ganska väl vad de kommer säga. Det finns ju skrifter, vi har ju bytt skrifter i flera år nu. Det har varit en lång resa för att komma hit. Ja, mitt namn är Claes Nilsson, kommunikationsdirektör på Boliden. Så Boliden har, som ni ser, inte varit inblandad i det här? Som vi ser det så har vi ett stort ansvar. Vi har ett stort ansvar för att reda ut vad det som faktiskt har skett. Stöda de påståendena med fakta så att vi får fakta på bordet i det här. Det är ett känslosamt fall och det är många inblandade. Ett viktigt fall för många, inklusive Boliden. Och då måste vi gå till botten med det. Vi måste sätta fakta på bordet för att komma så nära sanningen som möjligt. Det är inte säkert att det blir den allra mest spektakulära sanningen alla gånger. Men det måste bli den rätta sanningen. Fallet är det första i sitt slag i Sverige. Båda sidor har presenterat tusentals sidor med dokument, undersökningar och teknisk bevisning. Tingsrätten håller huvudförhandling i mål 10-10-12-13 mellan Arica Victims KB och Boliden Mineral AB. Rättegången är också unik då det inte på förhand är bestämt om det är svensk eller chilensk lag som ska gälla. Arica-advokaterna försöker driva fallet enligt chilensk lag. Det är en förutsättning för att det inte ska vara preskriberat. Men Boliden vill att svensk lag ska användas. Då kan de inte längre ställas till svars för vårdslöshet eller skador i Arica. Att man vill ha chilensk lag har också med gränsvärdet för skada att göra. I Chile har man i tidigare rättegångar slagit fast att gränsen för skada är 19 mikrogram arsenik per liter urin. De drabbade i målet har alla mer än 30 mikrogram. Arica-sidans advokater representerar 796 människor i det område, Polygono, som ligger närmast Sitio F. Vi har fokuserat vår bevisning på de höga arseniknivåerna i kombination med att man har bott länge i Polygono. Redan det är en signal om att snart kan vara min tur att få cancer eller någon annan allvarlig sjukdom. Men Boliden säger att Arica-sidans enda provtagning inte räcker som bevis. Det finns ingen bevisning för att
bevisa, påvisa en långvarig exponering, då hade man varit tvungen att upprepa provtagningarna hos samma individer under kontrollerade former. Men det har man alltså inte gjort. Man har ett enstaka urinprov. Man har undersökt 6 000 personer. Av dem är det ett litet fåtal, 800, som har haft de här förhöjda nivåerna. Och då räcker det så att säga med att man förklarar det med att de kan ha druckit så att säga dricksvatten. De kan ha ätit fisk, skaldjur, ris, andra saker för att de så att säga då ska sticka ut på det här viset. Vi får inte filma i rättssalen. De som vittnar kan ge oss tillgång till domstolens videoinspelningar. Men Bolidens vittnen går inte med på det. Vi får istället använda oss av ljudupptagningarna, som alltid är en offentlig handling. Måste han ha några frågor? Nej. But you're here till tomorrow? Thank you. Have a good time. Jag är inte beredd att ge det tillståndet därför att jag tror tyvärr inte att ni kommer att ge en rättvis behandling. Jag avstår gärna. Båda sidor tar hjälp av vittnen och sakkunniga från hela världen. Experter på chilensk rätt, meteorologer, toxikologer, markexperter, kemister och metallurger, politiker, före detta anställda och chefer. Arica-sidan har till exempel experter som ska visa att de nivåer av arsenik som finns i de drabbades urin är skadlig och att arseniken verkligen kommer från just Bolidens avfall. I am a professor at Chapman University in California. In my expert opinion, the smelter sludge is a clear and significant source of arsenic in the area. To discount it as a source of arsenic takes a tremendous stretch of imagination. When I first heard from one of the lawyers that the Boliden waste had 17% arsenic, I didn't believe it. I've never heard anything like that. A pile of waste that close to a city with that high of arsenic concentration. Boliden har anlitat en egen arsenikexpert som kommer till en helt annan slutsats. Arseniken i människornas urin utgör ingen skada och den kan också ha kommit från andra källor, menar hon. And I've visited Arica as well and I saw ample availability of fish, a variety of shellfish and seaweed for sale. I think the main one of cultural and culinary significance is the cocha yuyo kelp. This has been long used by indigenous population, coastal populations in northern Chile, and I could see that they were available also near in neighborhoods near or in Saita. Here is a fish market and pescaderia and cevicheria. Seafood and ceviche for sale about a kilometer to the south of the neighborhood. Kan du berätta om din och din familjs matvanor? Äter ni fisk, skaldjur? Pescado, lamentablemente, el pescado es rico, pero aquí no se puede comer porque acá hay lujo. Vad brukar ni äta? Arroz, fideo, carne, pollo. Hur ofta brukar ni äta fisk eller skaldjur? La gente en general no come mucho marisco porque es un poco caro. Jag tänkte fråga om ni i er familj äter sjögräs, det här cocha yuyo. No, no me gusta. Nej, det gör vi inte. No, no me gusta, nunca lo aprendí a cocinar. Tack för tid. Can I introduce myself?
My name is Lars Edman, and I wrote you a couple of days ago. Oh, I don't know if you got my email. No, I didn't get it. Oh, I was traveling. Okay. But I have a plane I have to catch, and so I made comments that are on audio that you please listen to that for my testimony. Yeah, we have that recording. So but like I'm declining to be interviewed. Yeah. Yeah, so I'm very about tired. About your tie with the arsenic industry. Yeah, I have to get to... I've been doing research in northern Chile, including Arica, for almost 20 years now. And, you know, all of our research there is essentially on arsenic. And, you know, with that amount of research, I do feel that I know more about human exposures to arsenic in northern Chile and Arica than essentially anybody. In our studies in Chile, we've found very high rates of arsenic-related lung cancer, bladder cancer, kidney cancer, and skin cancer. Arsenic's also been linked to heart disease, lung disease, non-cancer lung disease. For example, symptoms like shortness of breath or cough or asthma or bronchitis. Reproductive effects like miscarriages, spontaneous abortions, and low birth weight. Case Damas hade väldigt mycket och starka uppfattningar men gav väldigt lite stöd för det han sa annat än honom själv som den enda källan för det här. Och jag vet inte om jag blir så övertygad. Jag är inte heller övertygad om att stark driven idealism eller vad det nu är som driver honom är en säkrare källa för objektivitet än att någon är en konsult som får betalt per timme. Boliden har även anlitat en expert på materialspridning. Han kommer från samma amerikanska konsultbolag som Joyce Tsui, exponent. Och när rättegången är slut kommer Boliden att ha betalat 12 miljoner kronor till dem i konsultarvode. Kils menar att dammet från våtverksslammet inte blåst in över människors hus på det sätt som de drabbade Arica har berättat. Han har låtit konstruera en vindtunnel för att bevisa sin tes. To determine what the emissions from the smelter sludge would be after disturbance, I walked on the trays to crush the aggregates for a fixed period of time. Om man jämför med barn som åker rutschkana på högen, vad blir slutsatserna då? The compression force of a child sliding down the side of the pile would be much less than the weight of my body on the aggregates in a shallow tray. Shield säger att han har försökt återskapa Bolidens avfall i sin vindtunnel. Men hans vittnesmål får mig att undra. You didn't change your mind regarding the No, I think the audio recording is available. Yeah. So you should be able to get the whole thing. Yeah. Okay. Varför ser inte materialet han använt ut som det material jag sett på bilder från Arica? Det här är filmat 1998 när det chilenska företaget tvingades att flytta gifthögen från Sitio F till det som skulle vara en tillfällig förvaringsplats. Men avfallet ligger fortfarande kvar. Debajo acá está los tóxicos. Uno saca arena y aparece una carpeta, mira. Plásticas, esa. Está. Y debajo de eso ya empieza a aparecer el tóxico, pero más abajo es más oscuro. Entonces la ciudad de Arica está creciendo y como ustedes veían, ¿cierto? Y se está rodeando de casas, quizás en no sé cuántos años, pero podríamos tener casas alrededor del polígono este. Entonces tiene que existir la voluntad de regresar este material a Ronscar, a donde corresponde. Es un tema de trabajo con la comunidad y de voluntad del Estado chileno. Si el Estado chileno piensa en la seguridad y la salud de los ariqueños, entonces hay que sacar este material.
Hartamos en como dos minutos llegando a mi pueblito. De aquí son los Edmar. Hey. Mi madre. Ojo, gusto. Hello. Hello. Rodrigo. Rodrigo. Yeah. My name is Rodrigo. Oh, yes. Yeah. Vad heter du då? Ingrid. In? Ingrid. Ingrid. Ah, Ingrid. Ingrid. Ingrid Bergman. Ja. Ah, como Ingrid Bergman. Sí. Jag föddes i Chile och kom hit bara ett par månader gammal när jag adopterades av en svensk familj. Min pappa var elektriker och han jobbade också på Boliden. ¿Y aquí Lord trabajaba tu papá? Trabajaba por unos años. Pura maldad, güey. Que Boliden están construyendo un túnel bajo el mar, como a 300 metros, para depositar sus tóxicos, como la copia de Arica. Podría estar acá. Este material debería estar acá. No nos pertenece a nosotros. När ni var där och gjorde den här filmen, vad fick ni för intryck av hälsoläget i området kring CDF? Allmänt sett så finns det väldigt många människor som är sjuka i området. Det är liksom det intrycket man får när man kommer ut utanför centrala delarna och ut mot det här området nära CDF. Att där är det i var och varannan familj så är det folk som har allvarliga hälsoproblem. Hur kan du explica a tus hijos que tu su papá va a morir? Él era mi razón de todo lo que yo estaba haciendo. Y me lo quitaron. Pasaje Curacaví, Linderos, Curacaví. Aquí también tenemos demandantes. Acá, en el análisis del 2011, mostraba que acá igual tenías altos niveles de arsénico. ¿2011? Sí. La señora de la casa de Peje ya vendió su casa y falleció también de cáncer. Yeah. Después, al lado, está la Dani Ticona, que ella le dio un cáncer fulminante a la cabeza. También falleció. ¿Murió? Claro, el hijo de ella, la señora, tuvo una guaguita y falleció también. No sé las consecuencias porque el hijo no quiere saber nada con nadie, ni con polimetales, nada. La Marisa Peña en este momento está con un cáncer de estómago. La señora que compró la casa está con un cáncer facial. Ya, después caballero que murió ese de cáncer, después más acá, ¿quién está? ¿Tanta gente? Sí. Después sí, no, la Marion Marín, que empezó con un cáncer en los ovarios. Cuando falleció ya tenía un cáncer generalizado. Metástasis. Mm. Después está la señora Yoya, que también murió de cáncer al útero, después también se generalizó.
Después está el esposo de la señora Teresa, que falleció también de cáncer, pero él tenía cáncer pulmonar y cáncer de piel. Después está el papá del Mauro. Hur mår människor i övriga Arica, utanför polygonen? Har de samma problem? Ese caso es único. Y no solamente caso único en Arica, sino en otra región del país. Lo que nosotros el 2005 no encontramos, por ejemplo, era el cáncer. Hay, hoy día es muy general y hay sectores en particular donde la cantidad, el porcentaje de cáncer es lejos, así lo que se puede entender como normal dentro de la población chilena frente al cáncer. Ja, det var väl intressant att höra, så att han ger ju en bred bild av hur han uppfattar situationen i det här området. Men lite grann som saker vi har tidigare så kanske jag inte åsätter ett jättehögt värde rent juridiskt, om jag ska vara ärlig. Det kan väl kanske lätt bli så när man då någon gång 97-98 blir varse att den här högen på andra sidan gatan, den har innehållit en del material som kunde vara farliga. Då blir det plötsligt förklaringen till väldigt mycket. Plötsligt så är det förklaringen till allt. Man ska också ha med sig att Rodrigo Pino Vargasen är, precis som Robin varit inne på, socialantropolog. Socialantropologi, det är läran om folkgruppers sociala och samhälleliga förhållanden. Vad han gör är att han studerar mänskliga kulturer. Han är inte toxikolog, han är inte specialiserad inom materialspridning eller något liknande. Utan i många avseenden så är Rodrigo Pino Vargas närmast en glad amatör. Entonces nos quieren, acá uno ve que Bolivia nos quiere hacer creer, o nos quiere convencer, que sus 20.000 toneladas en realidad era como incapaz de generar un daño, siendo que hay otro. Entonces uno dice, ¿cuál otro? El relave, no está el relave. Ah, entonces el pescado. No como los pescados. Los vientos, pero hay viento. Y así. Entonces al final siempre va a encontrar el agua. Después llegarán a cualquier cosa. Avståndet är stort mellan Arica och Boliden. Verkligheten på andra sidan jorden är långt, långt borta. Nästan alldeles tyst. Hej Johan. Min far arbetade åt Boliden och åkte till Chile i samband med att våtverkslammet såldes. Han är död sedan 2008, men talade ofta om att de, han och hans chefer, visste om att de inte skulle ta hand om skiten på ett bra sätt i Chile. Och den här affären kunde han aldrig släppa. Pappa jobbade på Boliden hela sitt yrkesverksamma liv. Men de sista åren så drogs han ju in i försäljning som med det här slammet och våtverksslammet. Okej. Det fanns alltså de som redan då, i mitten av 80-talet, tvivlade på att gifterna skulle hanteras säkert i Chile. Anna-Karins pappa, Martin Lindström, finns med på de bilder som Rolf Svedberg tog i Arica. Jajamän, det där är pappa. Är det? Mm. Absolut. Men Bolidens advokater säger att företaget i och med resorna till Arica vidtog större försiktighetsåtgärder än vad som krävdes. Och att det inte gick att förutse
att människor skulle exponeras för avfallet. Efterklokhet är inte detsamma som förutsägbarhet. Det har ett engelskt fint namn, hindsight bias. Och efterklokhet är ett välkänt psykologiskt fenomen där vi människor, när vi känner till en händelse efteråt, har en förmåga att tro att den var mycket mer förutsägbar än vad den i själva verket var. Robin, har du tid för någon kommentar? Får jag också ta en sak? Ja, absolut. Lite snabbt, vi måste ju käka och förbereda eftermiddagen. Ja, så för nu i alla fall. Alltså, frågan om en minut. Ja. Man ska inte bedöma händelser för 30 år sedan med dagens måttstock. 1984 så hade man som sjuåring kunnat ställa sig och röka. Det var sanktionerat av skolan. Idag hade det varit helt omöjligt för en sjuåring att sanktionera skolan stå och röka på området. Det är förbjudet om man inte är 18 år att köpa cigaretter. Men då var det helt okej, 1984. Och det är likadant med andra aktsamhetsnormer. Jag tror att många i Skellefteå kanske inte ens vågar tänka tanken att Boliden kan ha gjort fel. Det enda pappa sa det var väl att vi förstod att de inte skulle ta hand om materialet. Han har aldrig sagt att jag förstod det inte, men jag vet ju inte vad han menar med det där viet, om det bara var en känsla han hade. Kanske ändå är i samförstånd på något sätt, men man vågar inte säga det högt. Eftersom Martin Lindström är död sedan flera år och Anna-Karin inte hittar något i hans gamla anteckningar om den ånger som han uttryckte, finns inget som kan användas som bevisning i rättegången. Men Rolf kan fortfarande vittna. Och hans vittnesmål kommer att få stor betydelse för frågan om Boliden var vårdslösa när de skeppade iväg sitt avfall. Det var Rolf som på plats skulle kontrollera och bedöma om Promell kunde ta hand om våtverksslammet. Och 2008, när vi tillsammans reste till Chile, fick han själv se vad som hänt. Tillsammans följde vi i Rolfs fotspår och med hjälp av hans bilder och anteckningar kunde vi söka svar på de frågor vi båda hade. När vi står här nu så har vi ju det berget så. Någon del ligger kvar så att säga, här innanför. Om det ligger en stor svart hög här inne fortfarande? Ja. Är det som är frågan? Ja. Ja, nej, det gör det inte. Men det kan du ju inte veta. Vad har man gjort med det här avfallet? Vilka konsekvenser har det fått då för de här barnen? Och vad har hänt med den här firman? Buenas tardes. Se encuentra el señor Blas Martino? Sí, sí. Jo. Jo. ¿Usted se acuerda de él? Sí. ¿Sigue con él también? No. ¿No se puede? No, no se puede. ¿Usted ahora dónde están? ¿Alojado? En el centro. ¿Va? En el centro. Claro. ¿Y cuándo llegaron? ¿Digamos? Sí. ¿Por qué? ¿Cuándo llegaron a Arica? ¿Por qué? ¿Pero estuvieron conversando de esto con otras personas? Sí, algunos. ¿Sí? Sí. ¿Con quiénes? Con gente de las autoridades de arriba, de Suroosh. Ah. Så man undrar var vi har varit tidigare och vad vi vet. Ja. Claro, eso hay que tener cuidado porque aquí las cosas pueden tomarse de otro cariz. Kanske ska vara försiktig. Vi ska komma om mobil al centro. Okej. Men vi får
Jag tänker mer med kroppen, alltså hur du sitter. Nej, jag inte. Men den där stora grunkan, den är... Vad är den till för? När filmen väl sänds, vad tror ni då händer? Blir det hett om öronen för någon, för mig till exempel? Så att, nej, men med tanke på innehållet så är det väl troligt att ändå att det väl kommer att uppmärksammas. När vår film är klar så blir den uppmärksammad. Och Rolf, som nu är domare i Miljööverdomstolen, får berätta om vad vi upplevt tillsammans. De som ska delta är då Wilhelm Johansson och Lars Edman som har gjort filmen. Och Rolf Svedberg som vi såg i filmen som är före detta miljöchef på Rancher. Ja, det är ju liksom förskräckligt så att säga. Och det är klart att jag kan inte göra några medicinska bedömningar så att säga att man får precis de och de problemen. Men det jag kan säga utan att liksom sväva på målet är ju att med den exponering som de här barnen har fått genom att åka rutschkana i den här högen och göra gubbar och även att det har blåst in så att säga, i området, det tycker jag är, det räcker för mig för att konstatera att det är rimligt att det måste få allvarliga effekter så att säga. Hej Rolf, det här var Johan Öberg, advokaten. Hej, ringer jag stör? Vi förstår ju att du har en svår sits, men du är ändå en viktig person i det här. Vi har gjort vad vi kan för att, så att säga, inte lägga för mycket vikt på dina axlar. Men du finns ju med, och det är ofrånkomligt som du förstår. Han har ju en skitsvår sits. Han vill... På ena sidan att de ska få rätta ner i Arica, andra sidan så vill han inte erkänna någon skuld. Så var hamnar man? Liksom? Kommer han hamna på vår sida? Kommer han hamna på Bolidens sida? Kommer han inte hamna på någon sida? Jag ser inte Rolf som någon skurk. Om man ska känna dåligt samvete så skulle jag i så fall säga att han har varit en nyttig idiot. Bolaget har använt honom. Bolaget har förstått vilka kunskaper han har men också vilka kunskaper han saknar. Och skickat honom på den där resan. Rent objektivt så är det ju ingen bra sak att ha förgiftat hundratals människor. Tusentals människor. Han har ju bidragit till att människor har dött, drabbats av allvarlig sjukdom. Det är ju inget att vara stolt över när man summerar vad man har gjort i sitt yrkesliv. Självklart inte. Ja, hallå? Hej Rolf. Det är Lars här. Ja, jag ser det. Eller... Hur står det till? Ja, det är bra. Ja, som du vet så vi följer den här processen så tätt in på som vi kan då. Ja, det är bra. Ja. Och... Återigen tänkte jag väl fråga dig ifall vi skulle kunna få prata med dig. Men inte nu, inte. Inte nu? Nej. Ångrar du att du åkte eller hur känns det inför resan till Chile som vi gjorde tillsammans? Nej då, det är inte på det planet så att säga. Men är det någonting som du känner har förändrats i hur du ser på det hela? Är det någonting som du inte har sagt eller är det någonting som, eftersom det verkar ju så himla känsligt? Jag förstår inte riktigt vad som... Herregud Lars, det är en rättsprocess som har startat. Ja, jag tror att det måste få gå lite tid. Vi måste få se vad det här leder till. Ja. Tyvärr Lars. Hej Rolf. Välkommen. Ja, jättebra. Tjena, tjena. Tjena.
Inte så sugen på att prata. Rolf Svedberg kallas till sal 1. Hallå Rolf. Hej. Hej. Du var närmare. Tjena. Ja. Kan vi sätta igång? Tack för ordförande. God morgon, Rolf. God morgon. Om du nu försöker flytta dig tillbaks igen till 84-85, är det någonting du tycker att du skulle gjort annorlunda? Utifrån de förutsättningar som förelåg 1984-85 så var det här en korrekt hantering. En stor del av, ska säga, eller orsaken till att det har blivit som det har blivit, det är ju att Promell på något sätt gav upp sin hantering och lämnade fältet. Du blev kontaktad angående den film som sedermera blev Bybarnen. Kan du beskriva kort vad som hände där? Ja, de människor som jag träffade då, det var ju inga som jag valde ut själv, så att säga, utan filmteamet hade ju bestämt i förväg, eller bestämde då i alla fall, vilka som skulle besökas då. Och det gjorde vi. Som situationen var då, så framställdes det som att de här har de och de problemen. Det var ju naturligtvis väldigt tråkig bild som målades upp. Det fanns ju ingen anledning för mig att ifrågasätta det de sa. Och sen beskrev ju filmteamet då en mängd andra människor då som hade haft olika problem, men det var ju inga vi träffade. Utöver då en våtverksslammet presenterades det några andra alternativa orsaker som skulle kunna ha orsakat de här besvären? Nej, utan det var ju på någon slags en presumtion att de här var på ett eller annat sätt hade exponerats för Bolidens material. Att Rolf säger något annat nu än när vi var tillsammans i Arica gör att advokaterna vill använda vårt filmade material som bevis i rättegången. Men det här är det ju inte. Det här är det väl? Är det här? Prova där. Och ett domstolsbeslut gör att allt råmaterial blir tillgängligt. Kör fram till 21. Så hade det inte heller varit nödvändigt att se någon upparbetning? Bra fråga. Eller? Men även om vi hade fått det påståendet, menar jag, att nu är allt upparbetat. Och så hade jag sagt, ja men då kommer jag dit och tittar. Och vad hade jag kunnat se då? Ja du. Avfallsögen. Vad hade jag kommit dit och tittat på då? Jo, hälften av det som hade skeppats ungefär blir kvar. Eller hur? Mm. Så det här visar ju hur lite han begriper redan från början. Ja. De har skickat iväg en kille som inte fattar den här processen alls. Vad skulle jag ha tittat på, säger han. Det fanns en låt med Johnny Thunders. Ask me no questions and I tell you no lies. Ingick det i ditt uppdrag att utvärdera trovärdigheten hos mottagarbolaget Promell? Att kunna ta hand om avfallet på ett ansvarsfullt sätt? Ja, det jag kan säga ja på det. Det i transkriberingen så frågade filmlars, om jag får kalla honom för det. Det finns en ganska uppenbar risk i sådana förfaranden att betala företag för att ta hand om ett avfall, säger Lars. Sen säger Rolf, ja det gör det ju. Och det är en svårbedömd risk. Svårbedömd risk. Mitt uppdrag var ju inte direkt inriktat på så att säga att mitt uppdrag var ju inte direkt inriktat på så att säga liksom göra någon bedömning av det här företagets trovärdighet i det avseendet. Så
Här har du ju i filmen sagt att det ingick inte i ditt uppdrag att utvärdera Promells trovärdighet i just det här avseendet att ta hand om avfallet. I största allmänhet. Ingick det i ditt uppdrag att utvärdera lokaliseringen som sådan av placering av avfallet? Ja, men anläggningen fanns ju på plats. Vem skulle bedöma det då? Om den fanns på plats. Men jag, om det var en lämplig placering av Bolidens avfall. Jag åkte ju dit och tittade. Här fanns en anläggning som låg lokaliserad på visst sätt. Och skulle det vara några bostäder i närheten så skulle ju de ha synts. Det finns liksom ingen... Man tittar så här. Va? Det liksom finns ingen... Det finns ingen chans att... Kolla. Där ligger skiten. Men du ser vad det är. Men du. Var... För i helvete, Göran. Vad är det? Den här är från 1981. Mm. Tycker du att det här är mitt ute i öknen utan tillstymmelse till bebyggelse? Nej, det är jävligt tättbebyggt. Va? Tycker du att det här är... Nej, men jag såg ingen bebyggelse som... Nej, men Rolf, Rolf. Det här platsen var alldeles utmärkt. Nej, Rolf. Det här är inte bra. Så... Undrar om man skulle ha lagt 20 000 ton arsenik 500 meter från bebyggelse i Uppsala. Tror du han skulle gjort det? Todas las personas, incluso los camiones que trabajaban con Promel, los que trajeron incluso los tóxicos suecos, entraron por acá. Entonces Rolf hizo esta ruta. Doblaron por acá, hacia la derecha, y aquí está la población sica-sica. Y como él hoy día asegura, es que aquí no habían casas, pues, que las casas se construyeron después. Pues. Claro, otras casas se construyeron, pero estas casas están del año 71, 1971. Entonces, ese es un buen punto para rebatir a Rolfo. A menos que el caballero hubiera llegado en helicóptero, pero esa cosa no es posible, ¿no? Flik 20, får jag be dig slå upp. På temat platsens lämplighet. Du sa under huvudförhöret att den inte låg nära bebyggelse. Såg du området Sika-Sika som ligger tvärs över där? Det är det långa sträcket som går upp med huskroppar. Nej, det gjorde jag inte. Du såg aldrig Sika-Sika? Jag såg inte det. Men den här, det är ju inte min karta i alla fall. Kan du bedöma ungefär hur många meter det är från Promells anläggning till bostadsområdet Sika-Sika? Ja, vad säger du själv? Ja, det är ju för sig min uppgift att ställa frågorna nu, men jag skulle säga att det är kanske 100-talet meter. Kanske 2 till kontoret. 200 meter. Men det här var ingenting jag såg och jag kan ju inte... Nej. Påståendet om att det här är bostäder, så säga, det står för det. Jag kan inte vitsorda att det här var bostäder. Får vi ställa några frågor sen, Rolf, eller? Jag tänker inte svara på några frågor. Det han säger tycker jag visar, som vi har sagt, man gjorde en ordentlig utvärdering av det här bolaget. Och också att han överhuvudtaget ställde upp på er film. Det gör ju inte en man med dåligt samvete. Det gör en person som tycker att jag har inte gjort något fel, men jag är nyfiken, för jag har förstått att någonting blev ändå konstigt här efteråt. Jag tycker att det stärker honom, både som trovärdigt vittne, men också som person. Att det här är en person med integritet. Mycket har förändrats sen filmen Blybarnen och min resa med Rolf till Arica för 12 år sedan. På grund av de gifter som fortfarande finns kvar har myndigheterna börjat evakuera delar av det drabbade området. Några hus har rivits
men andra har blivit illegalt ockuperade. Det som tidigare varit bostadsområde för småbarnsfamiljer har blivit ett centrum för droghandel och annan kriminalitet. En av dem som evakuerats är Jocelyn. Hon har fått en lägenhet i utkanten av Arica. Final tengo tres niñas. Bueno, con los tres cuando nacieron los revisé completo todo. Me salió el diente. Me salió el diente. Jocelyn har döpt sin äldsta son efter oss. Le gusta. Sí. De hecho, nosotros a veces le hicimos Lars y dice, mi nombre no es Lars, mi nombre es Lars. Sí. ¿Y usted qué opina? ¿De? ¿Por qué le puse a mi hijo el nombre suyo? Es como un honor tan grande que no sé qué decir. Es como... ¡Wow! Yo lo puse porque me gustó la combinación y el nombre es raro. Me sí. gustó el nombre Lars y el William. Mm. Entonces como que lo junté y como que sonó ¡Oh, Lars William! Eso no se puede saber qué es lo que me espera para el día de mañana. O qué le espera a mi hijo para el día de mañana. Espero que nada. Espero que sigan así, sanitos, tal. Lo estaba grabando. Pero, como te digo, tu hija está contaminada ya. Yo no quiero eso para mi hijo. Tiene 25 años, está postrada, hace como más de 8 años, mi guaguita. Tal vez esta demanda puede por lo menos hacerlo un poco más. Obviamente, ojalá se haga justicia para mejorar un poco la calidad de vida. Si yo la ganaría. Y si llegara a estar mi hija a la vida a comprarle su cama clínica, obviamente que sirve, porque sirve para las enfermedades que tenemos. Va a servir para tratarnos. Esa parte es la que uno igual la angustia. Ay, ellos dicen que no. No son culpables. ¿Y a quién le echan la culpa? Sobre todo a Promel. ¿A Promel? Mm. Ya, pero ¿y quién trajo las sustancias químicas ellos? ¿Cuántos años tenía? 12. Solo quiero decir... Quiero... que se haga justicia. Mató a mi hijo. ¿Quién mató a su hijo? Boliden. Ellos mataron los tóxicos sabiendo lo que estaban haciendo. Ja, tack. Men då har vi inga fler frågor. Någon fråga med anledning av... Nej, fortfarande. Nej, si la otra parte tiene preguntas, no. Då är förhöret avslutat. Vi har suttit här nu i snart 2 månader och så här vill jag påstå ser det i princip alltid ut när stora multinationella företag anklagas för skador till följd av emissioner från verksamheter.
Man lägger ner närmast obegränsade resurser på experter, på konsulter för att få fram rapporter med siffror på gärna en massa decimaler. Och allt det här görs i syfte att mer eller mindre dränka och skymma sikten för det uppenbara. Och jag tror och hoppas att rätten har förmåga att se igenom det. Tack. Boliden menar att människorna i målet inte lider av någon skada. Och om de gör det så är det inte på grund av deras avfall. Eller avfall. Boliden kallar det inte ens för avfall. Det är ett restmaterial med negativt värde. Och de menar också att om det är som Arica-advokaterna säger, att Boliden medverkat till en humanitär katastrof, så var det inget de på något sätt kunnat förutse. Till. Jo tack, det är, ja, det är bra. Det är nervöst. Det är det, va? Ja, själv då? Ja, men det är klart att det känns. Ja. 7 år. Trattas ner till 1 minut klockan 11. Nu. Nu. Är ni med då? Ska vi stänga ner? Ska vi ta härifrån? Okej. Domslut. 1, 2, 3, kom igen. Men kan, jag måste prata med de här. Ja, jag måste prata med dem här. Vad säger domen idag? Boliden 1. Boliden. Fan! Hallå? ¿Me escuchan? ¿Rodrigo? Das, ahora sí. Acá se supo el veredicto. Yeah. Rodrigo no quiso contestar porque está un poco triste. Sí, me imagino. Vi är förstås väldigt besvikna. Vi hade räknat med en annan utgång. Det är många, många människor i den här stan Arica som har varit uppe i natt, deras natt. Los cagaron la vida y me encima ahora los cagan los resultados. Ya, de verdad, ya no sé qué vamos a hacer, de verdad. Como dice el dicho, por la plata se compran huevos y yo sí. Perdón por las expectativas que les creamos. Igual pedirle perdón a usted. ¿Pedir perdón, Rodrigo? Se le agradece. Montón el trabajo que ustedes hicieron y están
Yo sé, ustedes pensaban que iban a ganar. Todos pensamos que iban a ganar. Pero yo ahora pienso, estoy como choqueada, estoy bloqueada. Y digo que esto estaba arreglado. Yo para mí estaba arreglado. Det här är första gången som Bolidens roll och egentligen materialet från Rönnsjö har liksom prövats i under noggranna former. Och då har man kommit till en annan slutsats. Och då skulle jag också vilja be de personerna i Arica och invånarna att man måste försöka ta till sig vad den här undersökningen och vad den här prövningen faktiskt säger. Skellefteå tingsrätt har valt att döma efter chilensk lag och fallet är inte preskriberat. Men rätten menar att sambandet mellan Bolidens gifter och arseniken i människors urin inte är bevisat. Och trots att Skellefteå tingsrätt kritiserar Rolf och Boliden för att de varit vårdslösa menar man att det saknar betydelse eftersom nivån på 30 mikrogram arsenik per liter urin inte utgör en skada. Man väljer istället det gränsvärde på 100 mikrogram som Boliden och Exponent velat ha. Advokaterna håller naturligtvis inte med om domen. Men de menar också att tingsrätten missat en viktig sak. I Chile har nämligen högsta domstolen slagit fast att 19 mikrogram arsenik per liter urin är en skada. Men just det bortser alltså Skellefteå tingsrätt ifrån. Advokaterna är övertygade om att de kan vinna i hovrätten. Oavsett vad man tycker, ja, så har högsta domstolen i Chile sagt att 19 mikrogram arsenik per liter urin innebär att du har rätt till er skadestånd. Och det är ingen läkarfråga, det är en juridisk fråga när man sätter ner foten. Exakt. Tack för idag. Jag brukar uttrycka mig lite mjukare. Vem är bästa uttolkare av chilensk rätt? Är det Chiles högsta domstol eller Skellefteå tingsrätt? Ja. De tycker nämligen inte samma. Nej. Los jueces que estaban allá o que dieron el veredicto y el favor a ellos, a mí me gustaría que esos estuvieran acá, que vieran acá lo que pasó. Realmente que vengan y vean, hagan abrir, no sé, con las autoridades adentro de los hornos y vean que lo que hay adentro. Esos hornos tienen que estar completamente llenos de eso, si es que no lo han limpiado. Porque imagínate, ahí queda. Ahí queda. Ah, sí. Aquí se ve la cámara. Se ve para este lado, ¿no? Sí, se ve. Ah, y acá jugaron los niños porque escribieron ahí, mira. Así que los amigos de la empresa se limpian las manos nomás con nosotros. Ahí está. Uf. Me trae mucha pena en realidad de poder saber de que como gente preparada, gente que sabe, como en Suecia, que saben que esos materiales son tóxicos, dañinos para los seres humanos. O sea, ellos se están riendo de nosotros. När ett fall överklagas i Sverige går domstolen igenom all bevisning på nytt. Hovrätten kommer alltså att göra en helt ny bedömning.
Skellefteå tingsrätt förmådde inte tillämpa den chilenska rätten på samma sätt som en chilensk domstol hade gjort det. Den konstaterad nivå om 19 mikrogram och däröver utgör skada när man påträffar en människa. Men Bolidens advokater menar nu att domen från Chiles högsta domstol inte visar det som Arica-sidan påstår. Det är inte fastslaget i den här domen som någon slags rättsprincip. Läser man domen noga så ser man också i domskälen att det är en kombination av bly och arsenik som uppmätts som skadeliden. Det finns liksom inget uttalande i domskälen som säger att 19 mikrogram liter arsenik i sig är en skada. Boliden säger alltså inte att 19 mikrogram arsenik är mindre farligt än en kombination av bly och arsenik, utan bara att skillnaden i vad man testat gör att domen från Chiles högsta domstol inte kan användas juridiskt. Om de hade lagt de pengarna som de har lagt på rättegångskostnader på att istället göra nytta i Arica. Halva beloppet som vi har begärt skadestånd kommer de att få betala rättegångskostnader? Japp. Hade Boliden varit konsumentvaruföretag, då hade de varit oerhört känsliga för vad faktiskt folk tycker om dem. Nu verkar de inte riktigt ha den känsligheten. När fallet nu prövas igen vill Boliden förstås rentvå sig från alla anklagelser om vårdslöshet. Men Arica-advokaterna har upptäckt flera nya saker i Rolfs bilder. Här har vi en blå prick där Rolf stod. Han har förmodligen promenerat runt där inne på området. Men vi sätter den blå pricken där och så tittar vi på vädersträckan när han har tagit sina bilder. Vad är det där då? Ja, det är bostäder i Aricas utkant har Rolf kallat den. Sika sika. Men att bebyggelsen i och för sig fanns, ja det är vitsordat. Men vi menar att den var inte synlig för Rolf. Han såg den inte och kunde därför inte heller bedöma om det var relevant. Rolf har tagit en bild till och det är den där. Lekande barn inne på Promells område. Han borde ha förstått att människor skulle komma i kontakt med det här materialet. Så det var inte slumpmässigt eller oförutsägbart på något sätt att barn skulle exponeras för tungmetaller för det fall Bolidens avfall placerades hos Promell. Det fanns både bostäder och barn där. Där påstås ju då att här skulle funnits ett lekande barn som man skulle kunna iaktta. Det kan inte vitsordas. Det går inte att se, menar vi, om det här är en vuxen person, en yngre vuxen eller möjligen ett lite äldre barn, en tonåring. Det skulle kunna vara en arbetare. Hola. Ahí se ve. Hola a todos. Ahí está. Ahora faltan como 30 minutos. Ya, sí. Hasta que llegue el fallo. Nu kom den. Det gjorde den. Okej, nu jävlar. Okej, så. Ja. Lo siento. No se pudo. El corte eligió a interpretar este caso con la ley sueca. La prescripción es el problema entonces. Det var som de tar på att det är svensk lag alltså. De har inte prövat någonting annat. Åh, oh, det här var det allra enklaste de hade i sitt jobb. Oh. Fy fan vad simpelt. Då kan man liksom säga att Boliden har kommit undan för att de har valt att inte göra någonting på så lång tid. Ja. De har inte tagit sitt ansvar i tid och därmed har de undgått möjligheten att ställa sig inför ansvar. Gräv ner en gifttunna så upphör din skadebringande handling när du har täckt över den. Så det är bara att hålla andan och tummarna i 10 år och sen är någon annans problem.
alla dessa barn som onekligen är drabbade och förgiftade av Bolidens avfall, deras krav är då preskriberade långt innan de föddes. Det är svårt att få en känsla av att rättvisa skipats. Domstolen skulle komma fram till den rätta sanningen. Men nu, när hovrätten slagit fast att fallet är preskriberat, blev vad som är sant inte ens prövat. Och vi får aldrig veta hur rättvisan ser på Bolidens skuld för det som hänt i Arica. Rodrigo Pino Vargas y vocero de los 796 pobladores que hicieron la demanda en Suecia. Cuéntenos, ¿qué pasó con este fallo? Bueno, hoy día era un hito más dentro de esta lucha aquí de polimetales. Esto tampoco es que si hubiéramos ganado, esto terminaba. No, la lucha va a seguir. Tenemos nosotros demandas, no jurídicas, sino demandas, peticiones al Estado sueco para que se haga parte, porque ellos son parte del problema. Le hemos hecho tres peticiones. Una, que una delegación del Estado sueco venga a Arica, conozcan esta realidad. Segundo, le hemos pedido crear y desarrollar un programa de salud de reparación integral. Y tercero, es tomar los tóxicos que hoy día nosotros tenemos todavía en Quebrada Encantada y retornarlos a Suecia. Gracias. Gracias a usted, igual. Lo siento tanto. So today in the studio, we have the directors of Arica Inn from Sweden, William Johansson Kallien, and from Norway, Lars Edman. Welcome. Thank you. So what are your backgrounds as filmmakers and how did you meet? We are from the same hometown in Sweden, the town where Boliden is the big company. Yeah. We're the same age, but we didn't know each other growing up. But then we went to a film school in Chile. And that's actually where we got to know each other. You went to film school in Chile? Yeah. You, I kind of understand with your Chilean background, uh-huh. But why did you go to this film school? So this film school was, it doesn't exist anymore. It's actually a Swedish film school
that had the education in Chile, and it was for Swedish people and a little bit especially for Swedish people that had an interest or background in Latin America. So I guess after the film school, was Toxic Playground your first film? Yeah. For both of you? It was. I went to Chile mostly because I'm from there. Hadn't done anything connected to film or anything prior to going to Chile. I just really saw it as an opportunity to go there and get to know the country from more like from the inside. So I jumped on this course and met William. And then we made a first like short about this subject during the film school, half an hour, and then continued the next year on another course with what would then become Toxic Playground a couple of years later. And so what was your intention when you got the phone call that there's going to be a court case here and it's kind of based on because of Toxic Playground and you started filming, what kind of film were you setting out to make? A courtroom drama or something about just let's see what happens and just follow it? We knew that the courtroom drama of it would be one of the important arcs in the film. But we always wanted it to be was a film about this community trying to get justice. Nu är det 15 år sedan jag för första gången följde spåren från min hembygd i Sverige till mitt födelseland Chile och ökenstaden Arica. Två platser som lika länge som jag har levt har varit sammanlänkade av gruvföretaget Boliden. Många här är sjuka. Tusentals människor. Och de säger att det är på grund av avfallet. Det som blev kvar efter att vi där hemma utvunnit guldet. Det värdefulla ur malmen. Vi gjorde en film, Blybarnen, för att visa vad som hänt. We traveled to Arica, yeah, the first time in 2004. 2004. Yeah, so that's going on 16 years. How does this whole situation make you feel, as a Chilean who's grown up with the privilege of being Swedish? Yeah. And seeing what this, you know, this company that gave so much prosperity to you has done to your people back home. Yeah. I mean, I've asked myself this question lots of times. I really feel Swedish. And each time I go back to Chile, I feel more Swedish because, you know, I don't have the cultural references or anything really from Chile. But on the other hand, I also always keep in the back of my mind, I could have stayed. Hadn't I been adopted, this could be me suffering these consequences. Well, I'm not from Arica actually, from Santiago, but still, it's hard not to think in those in those lines. Do you feel like you have a responsibility to stay on this story and to keep pushing it as far as it can go and to raise awareness for the people back? Yeah, back I think home? I think we actually both do, having invested so much and also earning the trust from the people in Arica. I mean, I think that's been maybe the most important part of all these 16, 17 years, showing the people also that we do come back. I think when we first came there, people were a bit reluctant to speak to us. Although I look Chilean, I'm not speaking Spanish as a Chilean. Right. So they're like, you're gringos. Right. Why are you doing this? And we're told about, you know, we're from Boliden. So it's like, but they had so many people and have had so many people coming there over the years doing a short story and then, you know, going back and just forget about it more Forgetting or less. About them. Yeah. So I think it's we're so invested now, both on a personal level and a professional level.
mitten av 80-talet, då Chile var en militärdiktatur, skickade Boliden nästan 20 000 ton giftigt våtverksslam till Arica. Det innehöll höga halter av arsenik, kvicksilver och bly. Boliden betalade det chilenska bolaget Promel 10 miljoner kronor för att ta hand om det giftiga avfallet. Men bara en bråkdel av våtverksslammet upparbetades i Promels ugnar. Resten blev liggande, bortglömt i en hög i utkanten av Arica. Med åren skulle bostäder växa fram alldeles intill. Husen var en del av ett statligt bostadsprojekt för familjer med låga inkomster. Och avfallshögen blev en lekplats. I'll be honest with you, the film started, it was a bit slow. I was like, I don't know, like, but then something pulled me in and it's beautifully shot. So great job on that, but also the contrast between the two worlds, which I was obviously very intentional, I think. Yeah. Which is probably also a bit of you as well. Your identity is these two worlds, right? And unexpectedly coming together. And then something started pulling me in. And then I got very invested in the cases and then very disappointed when they lost. It's very interesting to hear you say that, because our way of storytelling is a bit slow. It's not like, you know, journalism like that with lots of actions and like, but I think we're actually from that like tradition, Northern Sweden. And where did you first hear about the toxic playground? When you were in school in Chile? Yeah, we were planning to do something. We were thinking of doing something about the fruit industry in Chile. And then it was our teacher who said that, but you're from Northern Sweden. Have you heard about the toxic waste in Arica that came from Northern Sweden? We had heard something about it, but just not that much. And then we started to investigate it, and that it was Boliden's waste. And then it was obvious for us that this is the story that we will work on. And when you found out it was from Northern Sweden, and from Boliden, which is from your town, was that did that serve as a sign to you two that was a story you wanted to work on? Yeah, definitely. Yeah. I mean, for us growing up, Boliden has meant prosperity. It has, the gold has paid for all the good things in our society, for our schools and for, you know, all the good stuff. Then knowing that they send the toxic waste to Chile and that kids are playing on it, you know, this pile of arsenic and lead and mercury, and that many are sick and many have died. It felt like this is something we really need to investigate. And it was known already. I think the first news report on this was back in 98, but then it kind of fell quiet. So it was already like old news when we got to Arica the first time in 2004. We just hopped on a bus and went there, stayed with Jocelyn's family, sleeping on the floor in their house. Yeah. Hola, soy Jocelyn Tudesca y estoy acá al lado de Lorsch. Mira, primera pregunta. ¿Qué es lo que sentí que Suecia, que es tu país, qué es lo que sientes por qué llevo esto? De los tóxicos. Siento que hay responsabilidad en mi país, o sea que deben hacer algo por ustedes ayudar. And that footage that's in the film or from Toxic Playground, you spent 3 months there. That was when you were in the course or when you went back? I think it's from the first. A little bit of both. Yeah.
we went back so many times, it's kind of hard to, to keep track on. And so you made Toxic Playground. What was the response from Boliden when they saw it? Their response to Toxic Playground was, you know, more or less saying that they didn't have any responsibility. When the material left their factories and entered into other hands, the Promel company in this case, it was not anymore their responsibility. So they didn't want to take on any responsibility. And it was like almost the truth back then, when we first published Toxic Playground, was that there was, you could question the moral responsibility, but so much time had passed, and also because of what you said, that it wasn't any like legal responsibility to even go into after. So that was like, and we also like didn't really question that. No, it was the common truth. That you couldn't. It was too long ago. It was too far away. You couldn't. There's a statute of limitations on it from a legal perspective. Exactly. That too many years have passed. Yeah. And so there's no. So when Louis Gordon, this environmental lawyer from the United States, called us up, because when we after Toxic Playground, we were like. A little bit disillusionated. Disillusioned. Because we really thought that something good would come out of it for the people in Arica, something would happen. And some things happened in Arica. They started to evacuating people. They came up with new laws. But in Sweden, nothing happened. And not from the Swedish government, not from Boliden. But then 2 years afterwards, in 2011, Louis Gordon called us up, then environmental lawyer, and he said that they were going to sue Boliden and that we could follow this from the inside. I mean, that was so amazing that finally justice could come to Sweden as well. And that was because of Toxic Playground? Yeah, he had watched Toxic Playground and found like an interesting case. He's one of these guys who's looking for these kinds of cases really around the world. In this case, he was trying to find something with a European company that had done something wrong in a developing country. So he looks for these cases that can be used later on as case studies and as also changing policies or discussing and for other people in similar situation that they can be inspired from, etc. Jag tänker på det här att det fortfarande pågår. Tidigare så har vi liksom fokuserat på 98 när man flyttade allt. 85 när grejerna kom hit. Så, men det är fortfarande, de är kvar. Det är verkligen helt sanslöst. När man ser er film så förstår man inte hur nära det här verkligen låg. Och ingen fattade. Va? Ingen visste vad det var för. Och så blåser det då från det här hållet. Rätt in bara. Porque en realidad no sabían de qué era. Y como esto no estaba cerrado así, esto después lo altaron, entonces igual nosotros estábamos más chicos, veníamos como a mirar acá y uno podía entrar. When the children would play here, what were some of the things they would do specifically? Y como había montículo, ellos jugaban así con tierra, porque algunos eran como también tenían como con barro, hacían casitas, cosas así. It's you talk about in the film, the lawyer says, you know, there are cases of UK mining companies, you know, who committed a form of atrocity in Africa, European companies. And I know about the case of BP in the Niger Delta with the oil spill there. The fishing community in the Niger Delta actually won that case after many years. But it's rare, very rare for... It's a David and Goliath kind of situation, right? Yes, for people in these developing countries to fight against the resources of these corporations and to win. And so in this film, you really set me up because I felt like, okay, the first one, the first court case, the first lawsuit, they lose. But then the second time, I'm like, oh my God, they're gonna beat the corporation. And then it doesn't work out. No. And it's just really, really depressing.
Yeah, sorry for that. You set me up, though. You and I don't know if that was intentional as filmmakers to be like, let's build the drama and the suspense. Mm-hmm. The very classical dramaturgy of so if they would have won, you would have a classic like Hollywood ending right. on the film. But unfortunately, in real life, that doesn't always happen. No. And I mean, we were so surprised the way it ended as well, that all of a sudden the judges decided that Swedish law would be applicable. It just felt so unjust. Random. Yeah, and these types of cases with environmental like effects on people, having stating that the statute of limit is 10 years, just felt... The lawyers that you've been talking to, yeah. Why do they think the Chilean Supreme Court made that decision to apply Swedish law to the situation and wash their hands of it? Actually, the way it works is that the Swedish court looks at the case and then they decide, they go through everything. Where is the center of gravity of the case? Is it where was the most important actions taken place? Was it in Sweden? Was it in Chile? Or the first time it was very obvious that it was in Chile. I mean, that's where the material was just left and dumped and nothing happened with it. But then Boliden was all the time also they were claiming that Swedish law should be applied because it was in Sweden they sent the waste. I think everybody was so surprised when, because it was Chilean law first time and then they just changed it. And the problem when they changed it was also that then they didn't look into anything else. So we don't know what the court thinks about the responsibility in any way. Now they are struggling very much to get this waste back to Sweden. The Chileans want the Swedes to do that. Exactly. That's the latest fight for them is take this toxic waste yeah. and ship it back to Sweden. Y es bueno que hayan visto este documental de Lord Civilian, dos jóvenes suecos que es documentalista. Ahora, este tema de la contaminación acá en Arica, ¿cierto? Básicamente uno siempre identificó que habían cuatro responsables, la empresa Promel, el Estado chileno, el Estado sueco y la empresa Boliden. El Estado chileno fue llevado a tribunales el año 99, es decir, ¿no es cierto? Participó de empresa. I Chile har både den chilenska staten och Promel, företaget som tog emot avfallet, blivit dömda att betala skadestånd till en liten del av de drabbade. Men Boliden har aldrig ställt sig svars i en domstol. Företaget har aldrig velat uttala sig mer än vad som är absolut nödvändigt när det kommer till Arica-fallet. De tänker nog att frågan är bortglömd. From the community, people having seen the film and recognizing the problem is worth really much for them because they have spent like so many years without like screaming help us but without anyone really listening to them or giving them a So now they feel like they are being heard a little bit. At least, yeah. Yeah. And actually, something else that happened after the film is that the UN have intervened, which is... They intervened. And they are criticizing Chile for not giving a healthcare and because of building houses close to this area. And they are criticizing Sweden because of the way the court case went and the access to justice part. And they are criticizing Boliden because of, as you could see in the end of the film, they are
threatening the lawyers to pay the legal fees, which would be something that they would have to pay from their own pockets. So, I mean, that would be devastating for them. They don't have that kind of money. That 5 million euros or whatever it was. Yeah, so, I mean, that would be the end for anybody. And the UN are also saying that this is, they call it a slap action, a strategic lawsuit against a private participant. And that is something you can see big companies do to, like, human rights defenders to make it hard for them to do their work. I think they actually describe it as a sort of a intimidation strategy. And also see intimidation, like, strategy. Yeah. And see, like, the risk of this also being applied in future cases. Like, people like the lawyers representing Arica victims maybe thinking again before taking on this kind of case. Yeah. You do a great job of, you know, focusing on holding multinational corporations to accountability and corporate responsibility and the consequences of actions. But one corporation that isn't really looked at so much is Promel. What are the reasons for that? Because to me, it seems like they actually played a huge role in what happened here. Yeah, they did. And we, in the start of the film, we point out, and Rodrigo points out, the main, like, players in the Chilean state, the Swedish state, Promel and Boliden. I think the reason for not taking so much focus on Promel in this one is we actually did it more in Toxic Playground. Went after them, tried to get answers. It's really hard to access. The company doesn't exist anymore, but the managers have other companies now in Arica, really, like, half mafioso types. That wasn't really the reason why we didn't, but we just felt that it might be too complex to bring in all, like, entities, all parts in this story. And also in this case, one thing is also, you know, the size of the companies, because Promel is a very small company compared to Boliden. But the point you're making is that the Swedes should have known just by looking at Promel that they did not have the capacity to deal with 20,000 tons of waste. Yeah. Is that part of it? Is that why you're, like, really holding this, no, the Swedes to account? We wanted to make, our story was about the Swedish responsibility in this, to really put the focus on it. Because Promel have been there, they have been living in this. So, I mean, people have been pointing at Promel from Chile, people who have known about it at least, for all the time. But Sweden being so far away, have just been able to go around and continue as usual. And I also think that it is important to remember, I mean, they paid a lot of money, Boliden, to get rid of this waste. And they say that they did it because they wanted Promel to process the material. But, I mean, if you want to buy a service, why do you pay before the service is done? And why aren't you very, very concerned of it to be? I mean, if somebody would paint your house and they didn't do it, would you still just pay them? And, oh, okay, you didn't really paint the house, but that happens. Estamos peleando con una empresa que es gigante. Gigante allá en Suecia o en Europa. Tener la posibilidad de demandar a Boliden allá en Suecia, en una corte sueca, eso ya es un éxito. Sin saber todavía esto en qué va a terminar. För att bygga ett starkt fall tar advokaterna hjälp av en expert på internationell miljörätt. Det allra bästa hade varit om ett svenskt bolag får betala skadestånd för de skador man har orsakat i ett annat land. Det har ju förts en del rättsprocesser av det här slaget i Storbritannien beträffande gruvor i Sydafrika. I USA har man drivit processer beträffande amerikanska företags agerande i exempel i Myanmar och på andra ställen. Varje sånt här fall som dyker upp är en sorts inspiration för andra att se hur kan man agera.
Hela ansökan. Här har du den här. Det var ju en preskription som kom. Ja, just det. Det kom ju väldigt konstigt där liksom. Nu har vi flyttat ner det. Mm. Advokaterna menar att Boliden har varit vårdslösa och att det har lett till att människor i Arica skadats av deras gifter. Nu kräver de att Boliden ska betala ett skadestånd på nästan 100 miljoner kronor till de drabbade. I had a conversation last night with a friend of mine who's a lawyer here in New York who's dealt with environmental cases before, and I told him about your film and that it's a Swedish corporation that dumped all this waste in Chile, and he's like, that's not very Swedish of them. Yeah. That was his response, and I think that was my surprise initially too. I was like, oh wow, Sweden is, it's not what you expect. Sweden is known for their progressive values and being at the front lines of, you know, environmental protection laws, whatever it is, you know. So what kind of buzz are your films generating within Sweden now? What kind of political buzz is being generated in Sweden from your film? I mean, there are things going on in Sweden after the film, but there hasn't been maybe so much as we would have wanted or expected. On a national level, both like from organizations, grassroots movements, but also on a political level. There hasn't really been too much coming after the premiere of the film. It's had a real big impact as far as people really know about this now in Sweden and connect Boliden to the Arica case. It's no doubt there's been a couple of satire programs in Swedish national television taking on the subject and like more or less mocking Boliden for what they've done. But the response from the public have been surprisingly little, really. Our city is like really like a hockey city. Hockey is the where you go and meet, gather the community. They still skate around on the ice with a big Boliden like main sponsor sign on them. It's a bit sad to see that the locals and the community haven't really picked up on this. And it's just like out of sight, out of mind. Yeah, and still. Dump this shit in a developing country far away, and we're just gonna stay in our safe, happy little bubble here in Sweden. Exactly, and like you said, like it's, but maybe it's it got something to do with our self-image that we don't really, can't really take it in. That we're not that bad, you know. So, one of the most fascinating characters in the film was Rolf. Tell me a little bit about him, because he really seemed like a conflicted guy to me. Yeah, we first got to know Rolf working on Toxic Playground, and he was really the main character in Toxic Playground. The manager who we found and who actually expressed a wish to go back to Chile with us, to Arica, to see the consequences of his actions, which was like, you know, wow, really? He made that film and made it a fantastic film and took on that huge responsibility on a personal level. He wasn't representing Boliden at that time. He was actually the judge in the Supreme Environmental Court in Sweden. Ironically. Yeah, yeah. But I mean, we had such a good relationship with him during the filming and respected him so much for, I mean, really putting himself out there. Mm-hmm. And he was so active. Yeah, and after we finished the film, he attending screenings and discussions with us, posted an op-ed and in the biggest Swedish newspaper saying that Boliden and the Swedish state should create a fund to help the victims in Arica. Like really going all in. But it all changed when it was clear that this was going to be a legal matter. There's the scene of him in the snow and he's surrounded by people from the Boliden Corporation. And you can see it in the film because you have the footage from Toxic Playground where he's moved, he's emotional, and he's trying to process his own actions and
to that point, he looks like a man who's been bullied by the corporation into shutting his mouth. But that's my perspective on it. What was the reality of him at that point? Because we have the phone call of him saying, Jesus, Lars, there's a lawsuit happening. Mm. We need to just take a break, or whatever he says. Yeah. So you tell me, what actually happened with Rolf? We actually don't know. He, like you said, in the phone call, decided not to participate, and since didn't really want to speak with us. But we also have, like you say, our theories on what might be behind his choices and his actions in this case and in this film. Maybe there was some kind of non-disclosure agreement with him, Boliden, being pressured by Boliden. It's all really just speculation. We can't really tell because we didn't get any answers from him. I mean, it's speculation. We don't know, but it's he was a big manager at the company, so he had probably signed some papers, and maybe he had been saying too much in Toxic Playground, maybe. But I mean, who knows? I mean, it is a mystery for us. We were so surprised when he was passed us by before the court case, because before that we were like, okay, we've been trying so hard to get him in front of the camera again, also just trying to meet him again, to talk to him. But all the time we were, okay, but when we come to the court case, when he comes there, at least we will be able to talk to him, and we will be able to ask him some questions, because it would be so strange if he just walked by us. Mm. But still, that's exactly what happened. We have been putting so much effort into trying to get to him, both us and also other people in the team. But he totally has decided to close the doors for us. Rolf har tagit en bild till. Och det är den där. Lekande barn inne på Promels område. Han borde ha förstått att människor skulle komma i kontakt med det här materialet. Så det var inte slumpmässigt eller oförutsägbart på något sätt att barn skulle exponeras för tungmetaller för det fall Bolidens avfall placerades hos Promell. Det fanns både bostäder och barn där. Där påstås ju då att här skulle funnits ett lekande barn som man skulle kunna iaktta. Det kan inte vitsordas. Det går inte att se, menar vi, om det här är en vuxen person, en yngre vuxen eller möjligen ett lite äldre barn, en tonåring. Det skulle kunna vara en arbetare. Even Boliden, if you go into their corporate website and watch their films about recycling and all the good environmental stuff that they are doing, it looks like the most environmental friendly super company in the world. The men from the corporation, from Boliden, you know, they're slick, they're like villains. The communications guy especially, and their lawyers, all of them. Yeah. I was like, at the end of the film, I was like, they're all gonna burn in hell, these guys. It's like, it's crazy. And then you make a good point in the film, which is like, they were a consumer goods, public facing company. Their whole approach to this situation would have been very different. But because they're minerals, mining, whatever they are, they can just be like, sorry, statute of limitations has passed. It was the demands, Chilean's fault. The demands for minerals are so high. And they're doing super, super well. Yeah. Their profits are, they're doing $100 million profits every month. They haven't been really touched by this. So what does justice in Arica look like to you? I think we from the start and still want people to partly get some actually recognition for this, but also of course help in any way. I mean, medical, housing, education if that's necessary. But I mean, it's been so long now, so in some way, I don't want to say it's too late, right? But I mean, it's been 35, 36, 37 years now, so. I think for some people, of course, it's too late.
for the people who have already died, or I mean, for some people it will be too late. Mm-hmm. But still, there are people that can get help, and that can, and so healthcare and to clean up the area, to move the waste from Arica to Sweden, store it in a safe way. That would be a victory. That would be some justice at this point. Yeah, absolutely. Deal with your own waste. So yeah, there's a really touching scene in the film where you're with Jocelyn, and it's also great to see Jocelyn from little girl, where she's pretending to interview you, to grow up and then become a mother and have three kids now, right? Yeah. But her first son, she names after you both, Lars William. Yeah. It's really touching. it's still hard to take in. I mean, what an honor. It's the greatest honor you can ever get. En av dem som evakuerats är Jocelyn. Hon har fått en lägenhet i utkanten av Arica. Final tengo tres niñas. Bueno, con los tres cuando nacieron los revisé completo todo. Le salió el diente. Le salió el diente. Jocelyn har döpt sin äldsta son efter oss. Le gusta. Sí. De hecho, nosotros a veces le hicimos Los y dice, mi nombre no es Los, mi nombre es Lars. ¿Y ustedes qué opinan? ¿En por qué le puse a mi hijo el nombre suyo? Es como un honor tan grande que no sé qué decir. Es como... ¡Wow! Yo lo puse porque me gustó la combinación y el nombre es raro. Me gustó el nombre Lars y el William. Entonces como que lo junté y porque sonó ¡Oh, Lars William! Well, keep fighting the good fight. And, you know, thank you for traveling all this way. Thank you for having us. To meet with us. And, thank you so much for having us and selecting Arica and help spread this film over the world. I mean, it means so much. Thank you.